Underhållsmässan hålls ju varannat år på Svenska mässan här i Göteborg och är Nordens största branschmässa för underhåll. Och vi på Chalmers kommer ha en stor monter och visa massa olika demos från vår forskning och även ha flera presentationer på stora scenen. Du kommer att prata också. Vad kommer du att ta upp? Jag kommer dela med mig av de första resultaten som vi har från det forskningsprojekt som jag driver som kallas för SMASH, Smart Maintenance Assessment. Och där kommer jag ge en tydlig, klar bild vad smart maintenance är för någonting.